Hallå? Hej, det är fröken Andersson. Martin säger du har fått en kärsta. Är det en från Göteborg? Ja. Och vad så säger hon bara för att besöka dig? Eller vad? Så Kasper Bundesen är ved att ta røven på dig. Det är svindel, Martin. Du kan miste ditt jobb. Oliver är inte med i det. Han kanske ska bli nästa kurir. Fuck! Kommer det är Tom. Jag har inte på en nu. Varför är du här? Nordskov, mandag kl. 20 på TV2.